Har du bokat? Jag har bokat med det här. Snälla, precis sen! Sen börjar jag så plump! Wow! Vad ska vi göra nu? Bada i Hudvig! Sawadika! God morgon! Idag är den sista dagen i Thailand. Det är lite tråkigt. Men vi har haft det väldigt roligt. Eller vad säger du, Felix? Mycket bra, 10 av 10. Ja. Så idag är planen att bara... Eller ja, än så länge att ta det lugnt. Vi ska inte göra något speciellt egentligen. Vi bara sola lite. Det kommer bli riktigt skönt faktiskt. Det har varit en väldigt god semester. Jag håller med om. Sen ska vi sola och bara ha det gött. Ta det lugnt, ta en klunk. Ta en lugnt, en klunk. Ska du rappa vidare? Vill du ha glass, Sigge? Ja! Nu blir det glass! Varsågod! Tack så jättemycket, Samuel! Nu rullar vi hemåt! Nice! Då var vi hemma igen. Nu ska vi låna grannarnas bil. Och sen åker vi på en utflykt igen, va, Sven? Ja. Det har blivit lite ändrade planer. Dit vi skulle egentligen innan de stängde. Så nu ska vi åka till en restaurang som heter Norden, som gör lite svensk mat, så att vi tänkte förbereda oss nu inför att komma hem igen. Så vi, ja, det är lite svensk mat. Oj. Kör in och parkera nu så kör vi. Brum, brum. Kan inte du guida mig då sen? Ja, men va? Mycket vackrare solnedgång vi har fått idag. Eller ikväll.
ser du fram emot, eller ja, vi vet ju inte riktigt vad det finns, men... Skicka ner lite köttbullar. Ja. Ja, man, ja, jag har inte saknat dem egentligen. Nej, jag har inte hunnit sakna dem. Nej. Men det är gott. Ja, det är det. Let me know. If you love, en restaurang precis bredvid Superhighway. Här ser man den Superhighway. Där har jag kört. Jag får nog sitta inne så slipper ljudet. Plus att det är AC. Det är ganska varmt. Det är där 30-35. Mm, det var gott. Aloy. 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 Det var en som sa aroy. En thailändare. Aroy. Ja, jag tror det. Men när vi sa aloy, hon bara, aroy. Ja. Aroy. Heter det aroy? Ja, det var en thailändare som sa det till mig. Ah, skitsa. Det är ganska likt. Men då glider vi hemåt. Gör en liten, ja. En hejdå-raket kan man säga. Nu är ju den här Thailandsresan helt slut. Eller ja, om 12 timmar går vi flyg. Så vi avslutar resan med ett litet sprut här. Ska vi se hur det går. Ja, ja. That's so cool. That's amazing. Wow, we just like whoa. Ja, vi, tack så mycket Thailand och tack för att vi fick sova och se och allt. Det här lämnar vi kvar efter oss. Ja. Tack så mycket. Peace. Kom in. I thought I knew myself. I knew the moment that you left. Said you loved.